Hej, välkommen till BTV-dagen Experiment. Idag handlar det om rengörs smutsiga pengar med Coca-Cola och 7-Up. Vi ska se om det funkar i verkligheten. Som ni ser här, det är vanligt plastmugg som jag hämtar från de här. Det finns ingenting i den, ingen medel, ingen någonting. Bara vanligt plastmugg. Nu ska jag öppna cola och hälla i den. Det är vanlig cola som man köper från butiken. Och nästa är 7-Up. Det är vanligt 7-Up också man köper från butiken. Som ni ser och hörde, jag precis öppnade den. Så det är ingen fusk. Det är vanligt att dricka. Ja, tiden och dagen. Nu är 18.37. Idag är onsdag 27 januari. Och vi börjar med de här smutsiga pengarna. Nu ska jag stoppa ner Coca-Cola. Vi ska se vad som händer. Vi väntar en minut, bara för att se hur det ser ut efter en minut. Sen väntar vi efter 15 minuter. Jag säger till när det är gott. Ja, det är gott ungefär. Det händer inte så mycket efter en minut. Nu ska vi se efter en kvart. Jag ska stoppa ner den halvt. Och det andra ska stoppa i 7-Up. Nu ska jag stoppa den i 7-Up. Och det är 18.38. Efter 10 minuter vi ska se vad som händer. Vi ska stoppa. Den är var 1 krona. Vi ska ta nu 50 öring. I Coca-Cola också. 1 krona igen. På 7-Up tar vi. Och en 10 på cola och den på 7-Up. Och de här 5 kan vi ta direkt. De här 5 vi ska prova direkt. Först vi börjar med 7-Up. Under tiden vi väntar på de här 10 minuterna. Stoppa in allt. Ja, efter 10 minuter kommer tillbaka. Vi ses igen. Det har gått nu ungefär över 20 minuter sedan vi stoppade in de här. Nu ska vi se hur det ser ut. Jag ska hälla ut, vi börjar med 7-Up. Ska jag hälla ut. Ja, det hände inte så mycket. Efter jag stoppade in. Det är gränser faktiskt, det kan jag hålla med, det är gränser. Men smussen och sånt, det lossnar inte. Kanske hade det för lite tid. Och samma sak som de där, det är gränser lite. Men smussen försvann inte helt. Som ni ser, det är jättesmussigt fortfarande. Ser ni eller? Fortfarande jättesmussig, ingenting händer. Som den, det är extremt. Helt svart, det går inte. Så 7-Up var katastrof, det går inte att rengöra med 7-Up. Nu kolla tur.
kolan, det gränser faktiskt. Men fortfarande smutsen sitter kvar. Men det gränser mer än vad 7-Up gjorde. Som ni ser. Ja, det gränser. Men smutsen sitter kvar. Femtioöring var jättekonstigt. Det blir jättekonstigt på 50-öring. Jag vet inte varför. Men andra sidan helt svart. Kanske jag gjorde fel. Kanske man skulle bara lägga den så. 10 samma sak. Ingenting hände. Ja, det var allt. Så kolan rengör lite bättre än 7-Up. Men det går inte att ta bort smutsen. För att det sitter kvar, som ni ser. Ja, det var allt. Tack för idag. Tack för att ni tittade. Vi ses igen nästa gång. Ha det bra.